Beneath the surface of Sweden's capital city, Stockholm, a maze of subway tunnels crisscross under land and sea. For decades, Xylem's flight pumps have been working day and night, pumping excess water out of the tunnels. Rail maintenance company Structon is working with Xylem to change the 30-year-old pumps for new ones, together with the latest intelligent control technology in the form of Smart Run. Tre nätter rivning, ja, och tre nätter dragning. Utgår vi från slakthusområdet. Och så kör vi spårområdet till kala plan. Och vi tillbaks till slakthus med allting, så är vi helt klara med fallet. Klart, kommer tåget. In the few hours during the night that the train stopped running, new flight pumps have been delivered and the old ones removed. Ja, då har vi precis fått in ett par gamla pumpar som vi har bytt i kala plan. Och det här blir ju resultatet av en gammal flyktpump som har varit igång i 30 år. De har ju liksom gjort ett bra jobb, absolut. På sin tid var ju det här liksom det bästa man kunde få. I dagens läge så är det här energibovar. De här pumparna, de går ju av och på. Och det finns ju liksom ingen optimering. Det fanns inte på den tiden, utan där ville man bara få bort vatten och sen stänga av de här. Då. Ja, thank you. Och genom den här MyConnectens skärm så kan du styra. Du kan styra allt från börvärden till pumpen samt nivåer i grop. Den är uppkopplad med Smart Run som är, i sin tur gör att pumpen hittar det effektivaste varvtalet att ligga sig på. Så att du kan spara ända upp till 70% av kilowattförbrukningen. Och sen har du även en rengöringsfunktion på den så att den reverserar pumpen om du skulle vara så att du fastnar en trasa eller sten eller någonting. Vi vill ju liksom ha en bra, fin anläggning med så lite underhåll som möjligt, utan vi gör bara renoveringar och vi ser ju fram emot att de här håller ungefär 20-25 år till, vilket jag tror att de kommer göra.